Vi är totalt så här utan limning effekt. Det är ganska hårt. Det är bort ja, det är så här rädd, men jag är så här, men det gick inte att sträcka. Det är så här. Ja, filmar Norsen mot Lemme. Nej, vad kul. Du peppar mig lite, det var ju bra. Ja, det var ju bra. Jag är svårt med att spela så lös. Jag spelar för lite. Sådär är det hela tiden, men jag har inte spelat mot någon som har spelat mot. Jag tycker fortfarande när jag ser dig spela, jag tycker att... Jag vet att det är hög nivå, men alltså när du tar upp mig så... Du vet inte om någon långsvinn när jag jagar barn, men det är min bild. Jag tycker nog att jag spelar riktigt, jag vet inte vem jag är. Jag kommer aldrig åt riktigt, men jag känner mig hård och dra. Det är den vänta som finns i båden. Och då är det, för många gånger är det att trycka av. Jag tänkte att spela med skruvar och skruvar. Det går inte på båda. Jag tycker att det är viktigt. Jag vet inte om jag har koll på bådarna. Nu har vi tagit sig in. Jag vill ju inte, jag vill ha Simon, torsa Simon. Det vore bra. Yeah.
Det står mot Sundervall och 16 000 kan få en elva. Och vi kör det här igår i Fredrikborg. Alla spelare som Teg och Sandåken måste naturligtvis stanna kvar ett tag till så att ni kan slutföra den här tävlingen. Ni behövs som domare inte minst. Alla spelare som Teg och Sandåken, ni glömmer. Bonjour, donc